Uite, mă, mai am de vreo aici. Vad är det som pågår? Ja, jag tror det. Kolla om man svär och grejer där. Varda, vet du vad? Look at the bird! Say you did say. Ta den, ta den här. Bro, ta på begojan. Do your face. Do your face. It's eating your face, bro. It was eating your. Bro, han kommer inte göra något mot dig. Han blir aktiv idag. Kallar man italienarna sjuk över jacka och byxor och så kallar man är vi. Vi är från fucking istiden. Hemma i Nässjö. Shoutout i Nässjö. Ah, boka den här tonen. Shoutout i Nässjö. Hemma i Nässjö, bro, det är istiden där. Kolla på den. Bro, alla vi har snöat till max. Oh, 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 oh. Bro, why are you so scared? Bro, up, come on, bro. Straight on up. God damn, hello. Bro, it's eating you. I think you should. Say the cameraman. Kolla på han är, han har snett, han är högtalare, han har med sin fågel med koppel och alla. But what are you eating? Oh, it's scary. Why he do? Why? Perché mangia la? Perché mangia la falu? Ah, picture. Okay. Ah, no, bellissimo. Oi, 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 oi. Go do, go do, go do. Him. Oh, oh. No, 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 you. No, no, he. Take picture. Cosi. Take picture, hello. We just take 100 pictures, bro. We took 100 pictures. Bro, hold on. Bro, your brother. Go. Name your skirt. Vai. Go. No. Ah, okay. Una per me. Bravi, vai. Hai la bambina, vuole bambina. Come do it, vai. Vai! Det här är tjockläskig fågel och alla. Bambino qua! Bambino qua! Men vem kan ha min video? Bambino qua! Go! Bambino qua! Gå nära den! Bambino la mia, una! Håll du den vana med en gång! Una med, vieni! Oh!
Until the next one, you know that I stop playing Tate Warriors. We out on me, Finito basta. Ah! Let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's go, let's go! Let's we some hills.